Det har varit terminens sista kommunstyrelse idag. Ni har bland annat fattat ett beslut om en ny handelspolicy. Kan ni berätta lite mer? Anders, vill du börja? Ja, men vi behöver ju se över den nuvarande handelspolicyn, för den är ju 6-7 år gammal, om inte mer. Och vi är överens då över blockgränserna, så att säga, att vi ska tillsätta en organisation som ser över den här. Därför att staden utvecklas ganska mycket nu. Det byggs på många nya ställen. Och då måste man också hänga med i vart handelsområdena och hur de ska utvecklas. Mm. Per Löfsten? Ja, vi välkomnar det här att se över och skapa en ny handelspolicy för Östersund. Att vi ska kunna utveckla staden och stadskärnan. Och det känns ju väldigt bra att alla partier är överens om det. Ni fattade också ett beslut om EU-medborgare som befinner sig i en socialt utsatt situation. Berätta lite grann om det projektet som kyrkan sökte pengar till. Per. Ja, vi har fått in en ansökan från Svenska kyrkan då om att få medel för att kunna ha en anställd person som jobbar gentemot de EU-medborgare som befinner sig i kommunen och för att försörja sig via tiggeri. Och vi har då tagit ett beslut om att bevilja ett anslag till kyrkan idag. Sen ska man komma ihåg att det här är en väldigt komplex fråga, hur man ska hantera det här. Och det ser olika ut i olika kommuner, och Sveriges kommuner och landsting arbetar med den här frågan intensivt. Så det finns nog anledning att återkomma ännu mer. Men det känns ändå bra att vi har kommit fram till det här beslutet idag. En komplex fråga, säger Per. Anders, vad säger du? Ja, verkligen. Jag har ju följt den här frågan, och med flera har gjort det sedan länge tillbaka. Det är nog ingen kommun som känner att man gör någonting tillräckligt. Och vad man än gör så blir det lite fel, men vi försöker göra så gott vi kan. Och det här är ett sätt för oss att hantera genom att samarbeta med en annan organisation som i sin tur har bra personal anställd som jobbar med kontakter med de här människorna och hjälper dem till rätta vad gäller både det ena och det andra i samhället, så att de kanske kommer ur sin fattigdomssituation också. Men som Per säger så är det en fråga på internationellt plan som vi får hantera lokalt. Sen så ska Östersunds kommun, som det ser ut, införa någonting som heter kommunalrådets frågestund. Vad är det för någonting? Det kanske är bättre att Per börjar svara, för han har skrivit motionen bakom. Jag kan göra det. Det är ett förslag som vi la här i höstas. Det syftar ju till att stärka demokratin i kommunen, så att i samband med fullmäktige sammanträden ska det kunna ställas frågor till ansvariga kommunalråd i olika frågor för att få en lite spänstigare debatt än vad vi haft tidigare. Så det känns ju väldigt bra att vi ska prova det nu i Östersund. Hoppas att det kommer fungera bra. Räcker det inte med allmänhetens frågestund då? Ja, kommunalrådets frågestund kommer ju vara i anslutning till kommunfullmäktige och strax innan det kommer, då kan man kunna ställa frågor till ansvariga kommunalrådets frågor. Där har man i andra kommuner testat med framgång, så det är ett sätt för oss att stärka den lokala demokratin. Anders, nu kan du bli grillad av medborgarna. Vad tycker du om det här? Det är inte första gången i så fall, och jag ser fram emot det. Vi har sett att när det gäller fullmäktige i övrigt och allmänhetens frågestund så är det inte alltid så välbesökt. Det kan vara en stor tröskel att ställa sig inför alla fullmäktige och möta upp och prata. Men på det här sättet så får vi då som är ansvariga kommunalråd möjlighet att direkt diskutera med medborgare som vill ställa specifika frågor till oss och utifrån våra ansvarsområden. Så det tycker jag känns jättebra. Tack så mycket, Per Löfstrand och Anders Edvinsson. Tack, tack.